Angerbjörn är naturligtvis besviken efter den här matchen. Jag förstår det, dina tankar efter den. Ja, vi gjorde väl en helt okej match, tycker jag. De fick ju ett snabbt mål i början, men den tycker jag vi fick momentum och ville det efter första perioden med ett mål. Om vi börjar med den första perioden, ni gör ju det där jättebra. Vad är det som ni gör i den första perioden bra som ni kanske inte gör riktigt lika bra i den andra? Ja, alltså vi får ju med oss, eller vi får inte med oss några utvisningar. Och de fick ju några också, lite tur kanske. Och sen vi var ett alldeles för litet, tycker jag. Vad är det som är, du skulle säga har gjort att ni har tagit er hit? Men ni gjorde bra uppe i gruppspelet, ni kommer tillbaka, ni för matchen här. Ni verkar ju ha någonting i gruppen. Ja, vi har ju jävligt bra känsla i gruppen. Allting på träning, 100% allt varje gång. Och jag vet inte vad jag ska säga. Du, tack för framtiden är ljus för dig och de andra. Kör på bara, ha kul och kör stenhårt. Ja, tack så mycket. Hörrni, vi har...